Och draga sig där. Nej, men nu till det ringaste missionen. Hur det? Vi ser Oakland Cherry så är det att den ringaste. Ja, jag känner inte han, men det var inte vi. Bra. Okej, Esper. Så, bra. Oh shit! Gosh, dang it. Gå så klar i det. Jag trodde bara på splatt där. Nej, för bara. Okej. Jag vet inte vad jag gör. Hon bara spann. Nej, klar uppe. What? You cray? Så där. Så jag gör också busy i det, men... Kör med! Kom on. Så gör man det. Nej, kom inte på. No! No! I did not just... No! Splatt av nu. Fick det. Alright. Which spel ska gänga så illa hoppa i spontanet? Så läs. Nej. Oh my god! Sucka! Oh no! Starta ny lägga. Oj. Nej, det är just det bara. Oh my god. Oj. Klar du inte klart. Nej, det hette Snake, va? Kameran lite så ska jag... Tack så Ivor. Så läs. Okej. No problemo. Oh my god, spelare. Det är så där kommer. Nej. Åh, shit! Han var så ready. Hopp. Oh yeah. Hoppa. Oh my god. Nej, smäcka helt ju. Okej, klar. Du vet inte eller? Ja, jag kom till. In på ett press direkt någon. Det är nice på natten. Jaha, jag kan drömma det. Man kan pusha kan någon. Oh shit Ja, bro. då var jag bara stanna här. Nicely done brother. Nej! Bye bye. Goodbye my brother. Ja, B kan... Nej, Ja, du kan nämna. Ja. Som jag som har ringt det. Det är så hard på det. Snälla äta för mig. Bara kött upp i det någon gång. Hej dude! Förstår du? So close! So But yet so far. yeah, it doesn't even matter. Stay jävla då. Ja, du hade dock ett donut som stickar igång. Okej. Det ger oss när. Snär. Einaste stäver. Vi hela spel då. Han har inte gått gott det heller. Nej. Vad sa du? Ska du det? Det är bara här som bara, så eller? Ja. Vad där? Ja, kan det stå kan man. Ja, Oh my god, that's been. Oh my god. Bästa kamera hur. På kvätt hjälp då? Jag tror det. Okej, okej. Ja, härligt. Först är lapp till det. Okej, vi ser vitt. Kan jag göra skräcknamn? Vi ser här. Ich verlägg. Oh! Nice! Gjorde hashtag. Nu det är sista. Tack för sista. Oops, vi kör det. Nej! Slash kom in där. Här, fall inte. Caged. Här, vita. Klar, man. Skall uklavera. No! Inte nunkla! What the freaking ukla? Här är han. Du kan också experts där, gosh. Om bara så att jag Mario ska göra. Oh, bye bye. My dreams! My dreams. You don't get any dreams. Jag vet inte vad jag ska lätta över mig. Släppa här. Jag kan inte köra 9, kan inte skifta kamera.
shit. Thanks, Esper. And hjälp mig inte näga. Okej. Kurva! Yeah! Ja, vi kompletar hata banan. Ja, tjejer, syns. Det skulle visa syna också. Det var ju som affa man. Ändå bara hit en video. Ja, det är det. Allt har flips. Flips and shit. Nej. Det är skuld av det. Come on, man. Det är det största. Och förstört. Det är väldigt strävt. Sträve? What you talking about? What you? Okej, vad ska jag? Kunde jag pengarna här, isn't it? Yeah. Yeah, I'll just get a head Start. Kanske inte jag. Det var genius som du gjorde. Get them Coach grejer. Nej, kom igen. Du har ett video. Ja, han har känt eller för kökten då. Ett video som är awesome. I shoppa GTR. Det är sparkan så där. Bomben så näcknar man bara ta kan upp och så plocka. Ja, ja. Det är ganska fint. Det visst schysst vad du gör. Kan du skifta kameran? Nej. Han kommer åter det. Det är alltid för pengar. Ja, helt det är det. Släde. Hej! Det är sådana problem med det. Ja, det är tur rymmer. Hashtag. Du shade the show, man. Du verkar head start. Nice. Ah, shit. Nice. Let's go. Kom karma ändå där. Jag har en pension nu. Typ så här. Bomba dörren nu. Fuck inte. Det är en sucha grejer. Sticka. Okej. Oh shit. Explode in your face. Shit. Det är så. Good shit. Skriga då. Ja, krana ner. Oh well, it's gone forever. Jag ska komma in. Come in. Come in. Hello, I got the big box. You want to see what's in the box? What's in What's in the box? What's in the box? What's in the box? Okay, Gary, Osman, okay? Kom här. Oh well. Ja. Det var inte mycket grejer. We are intense, men kväll för det hända. Okej, vad är han? Nej, Rickard. Jag vet inte om det är Step right up, step right. Wow. Strädd runt där. Wow. Here we go! Ja, det är en brygga på det du. Är det speciellt bara? Det visste faktiskt det. Yeah. The more you know. I know. But stop. Det var inte inte alls. Watch inte den tjejen. Vilket är så som det kan bli vi. Nej, inte bli vi. Det är något trött. Okej, lugnt. Ja, lägg oss det. Okej, let's go. Tack för det. Oj. Oh shit. Hey! Catch! Hey! Catch! Jag ska komma över det för fuck's sake. Hey? Livande? What is this? What's Wow. Ah shit, det kommer vara det. Då fick han en liv i att I can't see shit. Okay. Wow!
Oh shit, Oddar! I'll save you, brother! Oh. Never mind! Du fick akkurat sparka dig. Oh yeah. Vad heter den så? Oh shit, nu brände jag. Load some money. İşte för vad. I don't know. What the fuck? Det rakt jag! Nej, så jag. Åh, ja. Innan du tog upp det. Nej. Oh. Det var en kopp. No. No. Ska vi bara på ett nu? Ja, men. Hade vi där. Ah! Gå ett nu. Good luck. Sluta. Ja. Eller videonas korta avsteglingar. Wow! Dramatisk. Ja. Vad flickar vi göra, man? I will try. Lätt av det. No! So close. Finally. Okay, I'm happy to get